Yes. Ska du göra en vanlig stumfog som man börjar med på det här viset så har du ju en spalt så här emellan. Du häftar upp den i varsin ände och sen börjar du helsvetsa den som jag visade på de tidigare filmerna. Beroende på spalten så tittar du på grovleken på. Har du så stor spalt så tar du den här grovleken. Har du en liten spalt så tar du den här. Det kan vara lite enklare i början tycker jag att ta en lite tunnare material och lägga på tråden fortare. Det jag visade nu är ju för gasvätsning, olegerade ståltrådar, ståltillsatsmaterial. Och när du kör med tigsvetsen så kör du de som är kopparlegerade. Det är alltså stål inuti dem. Men de har en liten kopparyta för att inte bli anfrätta av rost och dylet. Det måste vara rent och fint när man svetsar med tigen. Principen är samma med tigen att beroende på spalten då, så tar du tillsatsmaterial i förhållande till storleken på spalten.